där! Gjorde du fel? Ska vi lära oss att spara energi nu eller inte? Ja. Nu får du starta motorn! Om du verkligen vill göra allvar av att vara klimatsmart. Är du nervös, Matte? Lite. Om jag gjorde det där fel så kommer jag fel faktiskt. Wow, tackar. Tack så mycket. Fräscht. Du har ju precis som mig ett galet guilty pleasure när det kommer till bilar. Det är liksom... Nej, men det är kul. Bilar är roligt. Det är nog speciellt liksom så här, sportbil. Den låter mycket. Det är lite, jag tror, likhet med skidåkning där. Med linjeval och grejer så, och farten. Så det är lite därifrån. Kan jag tänka mig att jag tycker det är roligt. Har du någon så här klimatångest? Bilar är en sak. Där är, alltså, helt ärligt så behöver jag börja kolla på andra alternativ. Man tycker kanske man kör Q7 eller en dieselbil. Hur långt kommer en elbil nu? Jag tyckte de jag har kollat att nästan tar sig 50 mil. Sen skulle du börja tänka på om du kanske kör vinter och det är lite kallt. Kan jag tänka mig att den drar ner. Du vet ju bara en iPhone när du stoppar upp den i kyla. Fan, man tänker lite så. Men då börjar det ändå ta sig att det är nästan som man tar sig i år. Får du bara göra en lite snabb kaffepaus. Ska du ladda ner One Ton Future-appen? Okej, okay, du måste... Så ska vi kolla ditt klimatavtryck här. Här kan du så här skriva in precis allt du gör. Hur mycket förbrukar din bil? 0,7 till 1. Hur mycket åker du med kollektivbuss? Det måste vara 0. det är väl lite. Hur mycket motorcykel kör du? Ingenting. Men i stan skulle jag fan sen vilja köra en... Det var smidigt med moppe. Mm, en elmoppe. Elmoppe. Hur mycket tur och turflygning har du gjort senast året? Norra Afrika flyger jag inte så ofta till. Jag skulle vilja boka av Afrika som kontinent. Så Asien mer. Vad gör det? Ja, OS. Ja. Det var väl en gång per år. Två gånger per år. Vad hamnade vi på då? 39,6 ton. Det här är bara på bil och resa. Ja. Vad säger du? Det är risk att ni försöker måla upp mig som sämre än vad jag är. Är du duktig på att köra klimatsmart? Alltså, jag skulle säga att jag är jävligt bra på att köra bil, men just klimatsmart... Vet du vad det är? Ja. Nej, men jag är inte jättebra. Jag skulle behöva lära mig. Jag har en liten överraskning till dig. Okej, vad är det? Jag ska visa dig. Kom här. Perfekt. Vad fan ska vi göra här då? Du ska få köra lite bil. Jeanette. Ja men hej! Hej, det är jag som är Jens. Hej Jens, jag heter Jeanette. Trevligt. Hej. Hej. Mattias. Ja, men vad roligt att du är lite sugen på att lära dig att köra klimatsmart. Vad sägs om att vi börjar och går in och tar lite teori? Låter jättebra, det kan nog vara en bra start. Follow me. Härligt. Vi ska jobba lite grann med det teoretiska. Vi ska titta på lite bilder och filmer. Allting handlar om att spara energi. Ettans enda startväxel. Är det vanligt att starta på tvåan? Inte riktigt. Du vet inte hur bra det är att starta på tvåan i vissa situationer. Ja, det är det. Ja. Ja, jag tycker nedförsbacke. Ja, nedför. Utnyttja rullningen. Ja. Alltså om det finns en möjlighet för dig att rulla så använd den. Det är så du ska tänka när du ska köra bil. Få med dig så mycket fart du bara kan. Så fort det är nedförsbacke. Blinkersen, det är en av våra största miljöbovar. Är det någon av er som kan förstå varför det är så? Det är väl att det blir en massa hastiga inbromsningar. Av att folk byter fil utan att visa. Och... Det till exempel. Då blir det svårt att planera sin körning. Precis, men har ni någonsin kommit fram till en korsning eller en cirkulationsplats eller något. Och så har ni liksom, ja där kommer en och så stannar ni. Och så ska den någon annanstans, man blinkar inte. Så alltså, ja, och framförallt då att det faktiskt är en klimatbov. Ja, jag är spänd på det. Jag startar upp. Man blir nervös. Hur många fel har Mattias gjort hittills? Och där! Gjorde du fel? Vadå? Du har ju bara startat motorn. Ja. Ja, behöver man göra det för att ställa in speglar och lägga växlar? Men jag hade gjort det redan innan, såg du inte att jag ställde in det och sen kollade jag speglarna, de var bra. Ja. Men så här, jag gjorde det, seriöst. Ska vi lära oss att spara energi nu eller inte? Ja. Nu får du starta motorn. Härligt. Om du verkligen vill göra allvar av att vara klimatsmart. Är du nervös, Matte?
lite. Nej, jag kommer in. Någon möjlighet att Matte tappar körkortet här idag? Ja. Det är nästan troligt. Jag blinkar och nu försöker jag bli. Ah, ja, där. Det här med där bara kollektivtrafik får köra, det gäller hela Sverige. Ja, faktiskt. Det är det. Du är inte den första som kör ecodriving som tycker att oj, det blir, man går i barndom nästan för att man tycker att det blir jobbigt när man blir jakttagen. 10-12 på ratten. 10, ja, det är det. Jag börjar växla. Jag och Mattias har ju pratat väldigt mycket om elbilen. Det är ju jättemånga som tror att amen, jag har elbil så jag behöver inte köra klimatsmart utan jag kan ju stå på hur jag vill. Men det är felaktigt faktiskt. Därför att jag menar, även om man tänker så här, men det är bara att sticka in och ladda på natten. Så menar, den elen måste ju produceras någonstans. Och den elen skulle ha kunnat användas till något annat om du hade kört mer klimatsmart. Även om du kör fossilfritt. Tror du det kommer vara fossilfritt inom ett antal år här? Ja, det tror jag faktiskt. Men jag tror att det kommer att kunna komma fler tekniska lösningar för att få det ännu bättre. Nu kommer vi till en cirkulationsplats. Hur kan du köra klimatsmart här? Det är väl att försöka förutse trafiken här. Nu ja, precis. Här sakta ner lite så kommer du att hitta den luckan efter honom utan att behöva stanna. Utan att behöva trycka ner kopplingen. Bra! Ja. Och så bara en billängd eller två på ettan. En bil drar alltså 10 gånger mer på ettan och backen än vad den gör på övriga växlar. Mm. Nu när det blir 90 så ska du välja en växel som har kraft i sig och inte växla. Inte växla utan gasa upp till den fart du vill ha men bara halv gas. Du får liksom inte trycka ner gaspedalen längre än till hälften. Och där tar du växlar till femman direkt. Ja, du drar den direkt. Så ja. I det här läget så kostar den här färden ingenting. Det är 0 kronor, 0 energi som rinner ut i världsalltet. Det är 0 kronor det kostar. Det här är det absolut bästa. I det här läget kommer du att vilja börja gasa, men gör inte det. Nej. Säg att du har kommit upp för en backe. Ja. Och då håller du 80 km i timmen. Ja. Och så kör du ner och så håller du 90. Hastighetsbegränsningen är 90. Ja. Ska man försöka hålla 90 eller? Ja, då måste du. Ja, och det beror lite granna på hur vilken bil du har och vilket varvtal som den här motorn gillar att nolla. Alltså, tycker man ska sänka hastigheten upp för backen? Ja, det enda du ska försöka tänka är att utnyttja naturkrafterna. Ja. Det är där du kommer in igen när du gungar till i kompressionen så vi får en fin. Kan vi få den att nolla då? Ja, kolla! Han lär sig. Ja, nu har du telefon och nu kommer vi till ett dilemma här. Ja. Får man prata i telefon när man kör bil? Nej, det är därför jag inte tar upp det. Bra, Matte, det var jag som ringde! Försökte sätta dit dig. Ja. Well done! Tack, härligt, kul. Klarade Matte det? Han blev ju jättebra. Så vill du ha ett diplom? Gärna. Ja. Ska vi ha någon nytta av Jens? Ja. Få låna ryggen. Perfekt. Där. Nu, diplomerad ecodriving. Häftigt. Perfekt. Tack så mycket. Bra. Jättekul. Stort tack. Och bra tack jobbat, Matte. Ja. Bra. Härligt. Ramverkstad nästa. Klimatångest no more. Om vi tar tre löften då, för klimat. Okej, men jag ska lova att köra mer eco-driving. Jag försöker ta med det. Sen får jag säga, jag kör för mycket bilkortsträckor, så i stan jag ska gå mer. Och sen nästa bil jag köper, alltså jag håller på att byta bil nu, men nästa bil, säg inom ett år drygt, ge mig 1,5 så ska jag fastän ha en elbil. De löftena skakar vi hand på. Du kör elmoppe alltså? Ja, det är så himla häftigt. Sen jag fick barn har jag blivit mer medveten om miljön och lite den värld man vill lämna efter sig. De kommer säkert vara bättre än vi alla.